Ljudsynk. Hej YouTube. Det är dags för den efterlängtade giveawayen. Det här blir förmodligen den kortaste videon som jag gör på länge, för att det enda som man behöver göra för att vara med på den här giveawayen, det är att subscriba till den här kanalen. Det är det viktigaste. Jag kan ju se vilka som subscribar, så att du syns i en lista, men gör gärna det. Ifall du vill vinna så tycker jag att du kan stå ut med att subscriba. Det andra man behöver göra är ju att skriva en kommentar här nere i kommentatorsfältet. Så skriv med en kommentar från ditt konto som du subscribar med, så att jag kan se att den som subscriber har kommenterat eller den som kommenterat har subscribat. Svårare än så är det inte. Och sen genom en jätteomständig process som ni ska slippa med, så drar jag två vinnare. Andra platsen vinner ett gamingtillbehör till ett värde av 200 kronor, kan vi säga. Och första platsen vinner ett valfritt spel. Och det är lite folk som har skojat om det här valfria spelet och sagt att ja, men då tar jag Mystery Gimmick i komplett utgåva, eller då vill jag ha ett Neo Geo arkadspel eller sånt. Men med ett valfritt spel så menar jag givetvis ett vanligt fullprisspel till Xbox One, PlayStation 4, Nintendo Switch eller Steam om man vill det. Så ett vanligt fullprisspel för typ 600 kronor eller vad de kostar. Så subscriba, kommentera. Det är allting man behöver göra. Och som ni ser i den kameran som jag klipper över till nu, så är det en jättefin setup här med kamera och skärm och allting sådär. Så att jag kan se allting jag gör. Jag vet inte riktigt varför det blev sådär att det står now recording video, men så får det vara. Och samtidigt lite skälet till att jag gör detta, det är att jag ska kunna prata in i den kameran som har bättre bildkvalitet än mina webbkameror, men samtidigt vill jag ha ljudet i den här mikrofonen här. Och det var därför jag lekte lite med den här också, för att det är så man gör när man är professionellt. Och för er som inte vet det, så är det alltså det här de används till i film. När man slår klappan blir det ett ljud, liksom en peak i ljudet. Och man synkar helt enkelt det där peak-ljudet med att klappan går ihop. Då synkar man bildrutorna med ljudet. Och det blir bra. Så fick jag med lite onödig filmfakta också. Kommentera så drar jag en vinnare relativt snart som får ett spel och ett tillbehör om man hamnar på andra plats. Vi säger så. Tack för att ni tittade. Hej då!